skyller på en ko. Jag ser ingen mer. Älgjakt är en livsstil. Här stod de första gången. Du lever ju med den året runt nästan. Ja, nu får ni passa upp i armarna, pojkar. Det kommer in troligtvis en kviga och så en pinntjure med. Och då, nu kommer han rakt mot mig. Mikael från Bernt, kom. Ja, kom igen. Jag har skjutit en kalv för en hund. It is a technical art form. It has absolutely no limitations and no boundaries. De gör det overkliga verkligt och det omöjliga möjligt. Skaparna av drömfabrikens drömmar. De senaste åren har datorgrafiken revolutionerat filmindustrin och det är bara början. Datordrömmar, måndag 23:10 i tvåan.